Kom igen, Viktor. Kom igen, kom igen! Jobba hemåt, killar! Kom igen, Måns! Bra, Måns! Kom igen, IFK! Kom igen nu, Love. Sätt press. Sätt press! Sätt press. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Lycka på rygg! Kom igen! Kämpa på! Framåt! Kom igen! Kom igen, Måns! Hjälp Noel! Ja, Pepe! Jo, jag hörde han. Här hade du. Ja, men där har du dina handskar. 0-0 står det en andra match. Mumsum. Det här går. Kom igen, kom igen, Love! Kom igen, Love! Kom igen, kom igen! Jag kan spela lite mer. Kom igen! Framåt, kom igen! Upp med bollen nu! Kom igen! Kom igen nu! Kom igen, Jova! Massa bra! Avoj! Vi fortsätter så! Kom igen, grabbar! Bra spel, IFK! Mycket fint! Jag ska göra det. Kom igen, Loe! Kom igen, kom igen! Kom igen, Måns! Vi pressar, vi pressar, vi pressar! Ja, så ja! Kom igen, IFK! Kom igen, Noel! Kom igen nu! Bra! Kom igen, kom igen! Kom igen, kom igen, nu, kom igen! Pressa där! Pressa, pressa! Här! De är här! Nej! Vad ska han då? Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Bra! Tryck upp, tryck upp! Kom igen! Kom igen! Bra, kom igen, Love! Har de för lite byte? Nej, våran var det. För långa byte. Hej, hej! Love, kommer du! Kom igen nu, byte! Ja, kom igen nu, blåa! Yes. Kom igen, kom igen, kom igen! Det är bra, kom igen! Kämpa på! Leo, jobba! Kämpa! Kom igen! Kom igen! Kom igen, kom igen, kom igen! Bra! Sigge, kom igen! Nu! Bra, Leo! Det är rätt, det är helt rätt! Jättebra spel! Nästa sitter, Leo. Kom igen, grabbar! Kom igen!
igen Luleå. Kom igen Luleå. Kom igen. Kom igen IFK! Kom igen IFK, kom igen! Bra! Håll! Det här är inte dåligt! Det är han som är på smällen.
Bra Erik. Bra. Bra Erik. Vi kan titta. Nej, han kämpa nu. Kämpa sista nu. Kom igen. Ja. Bra. Kör då lite nu. Bra, Felix. Bra. Jobba hem rätt i dig i mitten. Markera. Ja, visa nu. Ni måste röra er, grabbar. Jobba, jobba. Lite. Kom igen nu, ta igen dig. Tryck upp bollen nu. Bra. Bra. Kör, kör, kör. Kom igen, Felix. Ja, bra. Joel eller vem? I can hear you. Bra, Pinde! Nu. Kom igen, nu jobbar du, blåa! Kämpa nu! På linjen, Ebbe! På linjen, Ebbe! En och en till! Ja, en i målet! Är det sin mål? Jag säger det. Jag kommer inte att vara med. Jag kommer inte att vara med. Jag kommer inte att vara med.
Jonsson! Es que te lurao, ¿no? Ja, de kämpar. IFKO! Jag vet inte hur det gick för andra laget. Har de en spelare? De packar där. Vi ser en spelare. Nej, jag vet inte. Vad straffar den upp? Det var jävla lilla. Fick man ett bit från magen? Det är vi på slutsamt. Jag går upp. Jag tror jag straffar den upp. Bra killar! Bra led! Bra Moris! Bra led! Mycket bra! Bra killar! Det var inte bra.